Så där, vi har kommit fram till kapitlet som ska handla om strängar och stränghantering i C#. C# är ett språk som likt många andra språk är väldigt bra på att hantera strängar. Sträng var ju en av datatyperna som vi hade. Vi kan skriva string name är lika med Olle exempelvis, vilket gör att vi skapar oss en lagringsbehållare, en variabel. Den här lagringsbehållaren ger vi namnet namn och vi lagrar värdet Olle i den här variabeln. När vi har skapat en datatyp, det kan vara en integer, det kan vara en long eller det kan vara en float eller det kan vara en string. När vi har skapat oss en datatyp ger C# oss möjligheten att kunna göra massa saker med den här strängen. Vi kan fråga en variabel om saker och ting. Vi kan be variabeln att göra saker och ting. Mycket sånt kommer vi att kika på nu. Vi kommer att kika på variabler och vi kommer att be variablerna av typen stränga, till exempel göra sig själva till uppercase eller till lowercase. Vi kommer att be strängar att ge svaret på hur långa de är och så vidare och så vidare. Det finns väldigt mycket man kan göra med strängar i modernare programspråk som till exempel C#. Så vi ska kika på väldigt många olika grejer som man kan göra med strängar. Vi ska vända på dem och vi ska kolla om de är palindrom och vi ska göra så mycket med strängar så hälften vore nog. Så sätter vi igång, kika på strängar. Go!